Oj, oj. Ja, alltså, kolla, det är hur, alltså, det är hur mycket grejer som helst och det är fem sådana där kit. Det måste vara den största tävlingen Tearsen har gjort. Ta en pallur då. Välkommen tillbaka till en ny video, lite annorlunda. Det här, nu tänker alla det här, jaha, nu är det en sån här jävla video. Men det här var jävligt roligt, det är väl mångas dröm att se liksom att Joakim Lundell skriver till en att vill du komma och racea och spela in en video. Då var man jävligt peppad. Men så var man ju så jävla livrädd. Från att han skrev det så tänkte jag så här, hoppas det blir av. För det är nästan värre när man fått reda på det. Och sen så blir det kanske inte av. Ja, men det blir av nu. Och, alltså jag jobbar ju borta i veckorna. Nu är vi hemma hos mig, men jag sover ju borta på jobb i veckorna. Jag har ju fått åka hem hela veckan nu för att få klart bilen. Alltså det roligaste någonsin när Jocke skrev att jag skulle få köra mot honom. Så jag hade redan plockat isär bilen för att byta till Öhlin-stämpare runt om. Jag har haft det liggandes. Så då fick jag ju panik liksom. Jag hade mindre än en vecka på mig och jag ligger borta och sover på jobb. Mm. Så jag fick åka hem efter klockan 7 varje dag och skruva som fan. Så min kompis Simon hjälpte mig och så det var svinbra. Den är ju ihop nu och... För du har ju velat testa på bana också. Bra. Ja, alltså det är ju liksom en banbil och nu är den ännu mer utrustad för bana. Jag menar, ja, men dämparna, däcken är värre. Det sitter Michelin Pilot Sport 4S på nu. Det är ju riktigt. Ja, men vi gör det snart, jag kan berätta. Och sen hade jag velat mappa den också, men de som ska göra det åt mig, de hann inte innan semestern. Så... Men det spelar ingen roll för... Jocke sa, det är inte helt säkert att jag kommer få köra min bil. För att han är så pass ny. Alltså Jocke har körkort 1,5 år. Han äger en helt sinnessjuk bil. Som inte, den är inte lätt att köra. Jag förstår honom, jag förstår att man är försiktig med den här bilen. Så den kostar liksom 4-5 miljoner. Så vi har ju båda sagt det att vi får se om jag får köra bilen eftersom han är så pass ny. Så vi vill ju ha det jämnt. Mm. För hans den här lilla serien är ju så pass ny. Så att man vill ju inte att, liksom, att det kommer en värstingbil direkt. Utan man kanske kan ta det några steg fram. Ja, jag kanske får köra den. Får jag inte köra den nu så kanske jag får köra den i en serie längre fram. Så det spelar ingen roll egentligen. Ska vi se om du kommer in med kameran under och kan filma gula guldiga dumparna. Ja, i bak kommer in. Nej, så den är fan så redo. Jag vet inte om de har sett inredningen med ratten och där. Nya hjulen, de har de ju sett. Det är svårt, man ser om du filmar upp här, det sitter gula Öhlin-stämpare på den. Ställbara, kompression, retur. Fjädern i alla fall. Det sitter ju separat där, fjädern för sig och den. Oj! Den har jag bytt till, jag har nog inte haft i någon film. Jag bytte ju till, här är Alcantara. Och så är det kolfiber, alltid kolfiber nu, alltså sånt. Och i bilen vill jag ha sånt här kolfiber som, det är inte lackat, det är inte behandlat, utan nej. Fiberna är liksom uppe. Nej. Ja, jag vet att det är mycket prat om kolfiber, men... Det är snyggt, ja, okej? Är det inte snyggt? Jo, det är jävligt snyggt. Eller hur? Och det säger ju de som ser bilen i verkligheten också. Här sitter det också. För jag vill inte ha så här glansigt här inne. Nej. Och så den här i Alcantara då. Nej, för det där var väl som original? Ja, det sitter original och den... Och då vill du inte ha klarlackat? Nej, så att den här har bytt, handtaget, växelspaksknoppen och så runt där. Så är liksom Alcantara där och ratten har bytt det då. Så det här är lite racing. Alltså, bättre kan man köra med handskar och grejer. De som vill ju se. Ja, det är inte så jävla noga. Så vi får verkligen hoppas att jag får köra den. Så vi kan inte gissa lite då? Och om jag kör med den här bilen, för Team Odif ska vara med också. Mm. Och vi gillar ju dem som fan. Och de ska ju köra Volvo 940. Så, men när det här släpps så är det redan inspelat, så hur tror ni att det gick då? Vann jag eller körde jag åt hell? Körde jag banan in i muren? Mm. Eller fick jag köra någon annan bil? Alltså om jag inte ska köra den här bilen, då vet jag inte vad jag får för bil. Mm. Team Odif för att se deras jävla... De har ju hållit på att fixa en 940, det är skitkul. Ska du ha den? Nej. Du ska ju smaka hans. Ja, vad tror ni? Vi har haft lite problem nu ett tag för att vi har liksom så mycket sidoprojekt på gång med... Flugtag, Red Bull. Ja, vi, Red Bull frågade om vi ville vara med på Red Bull Flugtag. Ja. Många vet säkert om vad det är. Man bygger liksom ett eget flygplan och hoppar ut för att...
En plattform? Ja, som är 6 meter hög. Mm. Du har ju idéer på vad vi ska bygga. Men det är många olika idéer. Mm. Jag vet inte vilken ska. Jag har ingen jävla aning hur vi ska bygga det. Alltså vi vet ju hur vi vill att det ska se ut. Ja. Ni får gärna skriva vad ni vill att vi ska bygga. De brukar ha mycket roliga idéer, ni där. Ja. Det är bara att kommentera. Så. Dra en kommentar med vad ni vill ha. Vad vill ni att vi bygger? Vad är roligast? Och vem du ska sitta i planen. Jag tänker att nu om jag säger så här, jag tycker att Jonte ska Mattias sitta i planen. Vill du? Gör du det då? Jo! Ja, vad fan! Nu har jag bevis på att jag ville det. Nej, men jag tycker att Jonte ska flyga för att han är lättast. Alltså, jag väger ju 85 och vad väger du? Jag vet inte. Ja, men du väger typ 50. Nej, mer än 50. Men Joel, han kommer inte våga. Nej, men jag tycker att Jonte ska för att han är lättast. Men då kommer alla bara kommentera att du törs inte. Men alltså, jag kan. Jag lovar er. Jag sätter mig i plan om det är så att ingen vill åka det. Men det är ju klart bättre om han hoppar. Ja, och så puttar typ jag, Mattias, Sonny kanske och Jon. Jo, följer med. Mats. Du vet när man springer så där fort, när man springer före sin krav, han bara, och så rätt ut. Och då är det ju egentligen bäst om han sitter i planen. Det bästa vore om vi har någon polare som har ett nyfött barn. Sätter han där bara. Du ringer nog, du, hur gammal är han nu? 3 veckor. Kan vi låna någonting grejer och tejpa fast han i ett litet radiostyrt flygplan bara, så här. Nej, så... Dels det, och det är jättemycket jobb med det. Ja, det kommer ta. Det är mer jobb än vad man tror. Vi kan ju göra det jätteenkelt, för det är ändå väldigt stora saker. Alltså, det är inte liten. Och vi ska vara med i YouTube-racet, tror vi. Och sen det här tog en jävla massa tid. Mm. Vi ber om ursäkt att det inte har varit så mycket såna här riktiga projekt nere i gropen med bilar och massa skit, för alltså, vi hinner inte helt enkelt. Men snart är det semester och vi ska få klart allt det här vi har tagit på oss. Sen så förhoppningsvis hamnar vi nere i gropen igen och gör lite galna grejer. Men vi hade ju... Vi skulle spela in en grej nu egentligen som vi hade planerat. Ja, vi skulle ju... Vi har ju fått tag på lite motorcyklar, så det är jättesmå. Alltså verkligen jättesmå och fyndigt. Och vi vill ju ha mopeder också. Vi vill ha fler grejer så att det inte blir liksom 3 hopp. Och så vet vi inte ens om det går med små egentligen. Nej. Om man ska få upp farten. Så tanken var att vi skulle spela in typ nu i helgen och hoppa. Vi ska ställa en full stor FMX-ramp rätt ut i vattnet. Och hoppa med allt möjligt. Ja, och pröva att göra flippar och grejer. Men som går att hoppa med och kan få upp igen. Ja, vi får ju inte... Vi har fått tag i lite grejer. Typ 4-5 olika mopeder, fiddis, minimotors. Men vi vill ha mer grejer så att det blir ordentligt när vi väl gör det. Så ni får jättegärna skriva. Ja, vad de ska fungera. Ja, alltså för vi har ju hämtat kanske 10 olika fordon. 2-hjuliga fordon. Och det är 4 som funkar. Mm. Så här, för man åker och hämtar grejer så bara, ja, fan, det här funkar, det är bara att kicka igång. Så drar man hem helt tvärdöd. Ja. Helt tvärdöd. Så de är svårlagade också. Ja. Hjälp oss med mopeder och skit, så ska vi lova att vi ska göra en fet jävla video när vi hoppar allt vad det går rätt ut i sjön. Du tar fart långt för helvete. Ja, bara full flyger. Fart. 50 blås liksom. Och så har vi en 3 meter hög FMX-ramp. Det kan bli jävligt kul. Ja, så det vill vi göra, men hjälp oss med grejer. Och YouTube, det hjälper inte om ni kommenterar där, för det är så svårt att kontakta där. Skriv på Instagram, antingen till Jonte199 eller till Marcus Dubois heter jag. Du kan väl lägga dem. Ni kan skriva till Dubois Company också, men den tar vi alla hand om. Så. Men jag är i sommarlov, jag kan ju åka hem till mitt på dagarna. Ja, är det nära kan ju du åka med epan. Och sen en grej till som jättemånga tjatar om. Mm. När kommer det kläder, kepsar, bla bla bla. Just det. Hela tiden tjatar om det och det är beställt nu. Det är på gång, jag har ingen aning när det kommer, men inom kort, några veckor. Och det kommer en ny design som är svin... Ja, det är inte en jätteny design, men tröjorna är beige. Ja, men riktigt snygg beige. Ja, det är bra. Mm. Det blir nice. Och det kommer, så håll ut. Och så får ni vara med. För det dröjer mellan gångerna, så ni får vara beredda när det väl kommer, för det tar slut alltså. Ja, det har tagit mellan 5 och 15 minuter varje gång, och då har vi haft olika mycket liksom. Nej, vad fan är det mer? Jo, vi har en riktigt jävla fet tävling med... Jag har ju haft ett personligt samarbete med Tearshine.
Och jag älskar det alltså. Alltså jag älskar Tercan. Jag tvättar bilen minst en gång i veckan. Ibland två. Jag tvättar bussen. Krossar liksom. Och nu så sa jag till dem. För jättemånga tjatar såhär. Åh, har du någon rabattkod på Tercan och sådär. Men det håller inte de på med. Och det förstår jag. Det är lite. Men en tävling ska vi göra. Och en riktigt stor sådan. Så jag ska visa upp lite hur mycket det är. Här har vi alltså vanlig kallavfettning, biter som fan. Sen får ni alkalisk avfettning. Det här två är ju måste när man ska tvätta en bil. Så får ni den här nya Purify S Plus som alla pratar om just nu. Det är helt sjukt shampoo. Det ger världens avrinning. Och sen, det är inte slut än. Så får ni även mer vanlig Purify S shampoo. Sen får ni den här. Topp 3 av Tershines bästa grejer. Det är deras den här inredningssprayen. Luktar så jävla gott. Inte så här överdrivet jordgubb eller melonen och skit. Utan den luktar som man vill att ska lukta i en bil. Sen den här. Ja, det är nog den jag gillar mest. Alltid när jag tvättar fälgarna på bilen så det blir bromsdamm och massa skit. Det är ju en sån här fälg- och lackrengöring som tar bort ja, med bromsdamm och flygrost och skit. Den är guld värd. Sen får ni den här. Det är ju en Ceramic Quick Coat som keramisk lackskydd fast lite enklare variant. Det är inte riktigt som om du gör en riktig keramisk lackbehandling där, men det funkar bra. Ja, svinbra. Sen får ni en sån här gloss booster som man kan hälla på och snygga till med efter bilen är tvättad liksom, och det blir en jävla glans. Det stod du och puttade med nyss. Ja, jag stod här nyss. Sen får ni den här för rutorna. Det blir skinande rent. Och det är inte klart den utan även den här. Kolla här, det jag har gjort här. Ser ni? De här hjulen är så gamla, men ser ni gummit? Vad fint det är. Du vet när man kommer in på en bilhall och det är så där, hjulen är så fina. Så får ni med den här. Det är för däck och plastdetaljer överlag. Mm. Så den får ni också med. Alltså, kolla hur mycket grejer det här är. Och så här också. Det där är ett kit. Mm. Vi lottar ut 5 sådana kit. 5 sådana kit. Så det är tack vare Tershine, alltså världens största tack till Tershine. Ja, det måste vara en av de bättre liksom bilvårdstävlingarna på 100 år. Jag tror det, ja. Alltså för Tershine, jag älskar Tershine, jag älskar produkterna, jag älskar de som har Tershine, drivet de har. Det jävla företaget är bara guld värt. Bara för att det är så svårt att göra en tävling bara på YouTube så kommer ni behöva gå in på min Instagram där jag kommer göra ett inlägg typ samtidigt som videon kommer ut då. Och där kommer det stå hur ni ska göra. Det är inget svårt. Typ bara följ mig, följ Tershine och sen så taggar ni 3 vänner så är ni med i tävlingen. Mm. Och det är 5 stycken som kommer vinna ett sånt här kit. Ja, det är inte en person som kan vinna 5 kit. Nej, utan det är 5 olika personer. Så chans. Ja, stor chans, ja. Oftast är det så här, det är ett litet kit. Ja. Då kan man ju inte vara med. Ja. Det är snyggt förpackat. Ja, ballt. Det här är ju riktig keramisk lackskydd. Den har jag faktiskt använt på alla kolfiberdetaljer. Du vet att en sån här räcker typ till 2 bilar. Mm. Ja, det är bra marknadsföring. Då vill vi skita ner bilen nu då. Ska väl ut och dra lite fina shots på den där. Och testa nya den. Röva lite, ja. I seen it all before I heard chat that they all the door. One week looking like they all aboard. Next day, they don't even walk the walk. I've been here 'cause I bust out aqua, cutting through Asda, all black master. Now too grown for acting gaffer, trying to pay off my mother's gas cars. Took the wife, learned to worry that speak. Add the spice to kind of worry that's me. My advice off the order I've seen. Christ alone, he don't promise you. Don't say that. You know that man don't pay that. Trying to stunt in your rentals. I too wanna try and I just wanna live my life, but I keep on hearing about nonsense. Me and my dons ain't mobsters, but you know when you see imposters. We know how to read them faces, same way you know how to read them comments. If you wanna talk, let's talk, but around here, make sure you walk and your talk is constant. What nonsense? I don't wanna hear about guns, I know you ain't here like the Post was sponsored. You ain't never been down junction, you ain't never hid no truncheons. You ain't never hid no blocks in your mouth, rub. You ain't never peeled no onions. You don't really look so G to me. Fly wife out for the scenery, go Blue Jays for the eatery. Then I come back where I need to be. A black man who ain't moved so easily. One grievance, is the money or God that you're preaching? You ain't talking that. Nej, det vill jag inte bara. Tävlingen finns på min Instagram när videon finns ute. Så ja, delta i den, det är helt sjukt. Ja. Fan, det var något mer jag ska säga. Fan. Skit ner er. When my friends go, it was simple. When the end's low, switch the tempo. I got right, I got heart, I won't die, I'ma fight. I go down, bet I strike, I go hard day and night. Yeah.